Christian Järdler, Halmstad bollklubb. Förlust mot AIK hemma på Örjans vall. Det blir 3-1 till gästerna. Vad säger du om matchen? Ja, naturligtvis är det direkt efter. Det är jättetungt för oss. Vi krigar, men vi får inte till det. Vi är inte tillräckligt farliga, skapar inte tillräckligt mycket chanser. De har två bra forward, så ja, de är lite bättre än oss. Första halvtimmen tycker jag ändå att ni är bra med. Ja, men det är sant. Absolut. Och vi får även göra 1-0, vilket kan vara viktigt för oss. Vi får känna lite medgång. Sen är det deras 1-1 lite turligt när han tänker skjuta och missar bollen stort sett och går vidare till nästa. Så att, hade vi fått behålla 1-0 in i paus, så hade vi kanske haft en ännu bättre chans att ta hem detta. Men AIK var bättre. Hur ska ni gå vidare nu? Ja, nej, det finns ingen genväg för oss, utan vi måste fortsätta tro på det vi gör och bara jobba ännu hårdare, för att det är en halva scenen spelar, så det är inte kört ännu, men poängen måste börja trilla in snart. Och så vänder serien nu, så nästa match också mot AIK, men då på Råsunda. Men kan man ta med något från den här som ni kan ha hjälp av på Råsunda? Ja, det man kan ta med är att vi har fått en bra bild av, eller en ännu bättre bild av AIK, så att man kan väl försöka utnyttja det ännu bättre. Sen som säger, första halvtimmen är helt okej, så att den intensiteten vi har där och presspelet är väl helt okej, så vi får jobba vidare på det. Hur är det att spela mot Banguras? Nej, de är bra, det ser ju alla, att det är två bra forward som dessutom känner varandra väldigt bra, som spelar oerhört bra ihop. Så att nej, de är svåra att möta, de har bra teknik, de är starka, de är snabba, så att det är två bra forwards helt enkelt.